Och Sebastian, du börjar året som du avslutade förra som matchvinnare. Hur känns det just nu? Det känns bra. Det känns bra. Berätta om målet. Jag tar bollen, går ut mot Rinell. Och vi har gått igenom mycket att alla ska fylla på i boxen. Så känner att jag bra spring i benen, kommer in i boxen, ser en lucka. Och jag vill se att jag får en kontakt med Rinell och han ser då. Han lägger en perfekt, bara nickar in den. Det var ju ett speciellt läge för dig. Du fick komma in bara efter fyra minuter och sånt där. Spela brott efter två minuter och du fick hoppa in ett par minuter senare. Hur var det att komma in i ett sånt skede av matchen? Jo, det är väl bara in i luften direkt. Alltså. Jag känner att jag kan klara av det och jag är mentalt stark för att gå in och visa vad jag går för. Och det känns bra. Och du är med i spelet mycket. Det är inte ändå avslutet målet där. Det är flera långskott och sådär. Hur tycker du att lira med det här spelsättet jämfört med förra? Jag tycker om det. Jag tycker om det. Det är bra variation i mitten mellan Castro, Baggio och nu är det jag då det där. Alltså, alla får, det är bara öppna mycket ytor för varandra. Jag kan gå på löpningar, Baggio kan gå på löpningar. Så det känns att det blir jättebra variation. Det var så målet tillkom att vi hade en sån där kombination och det bara en tog jag löpningen nu. Nu är det första matchen för året här. Hur var det att komma ut på Söderstadion? Underbart. Hemmapremiär. Få göra mål. Vinna. Det går inte, blir inte bättre än så. Om vi ser på matchen i stort då, vad tycker du om hela matchen? Jag tycker vi skötte oss jättebra. Vi följde planen och vi gjorde det vi har tränat för att göra. Och neutraliserade dem med deras uppspel och låg på dem hela tiden. Bra hög press. Jag tyckte att vi följde den riktigt bra idag. Umeå borta nu. Vad betyder den här segern för fortsättningen? Bra start. Jättebra start. Så det är vind i ryggen nu. Alltså det är bara att köra på.